Först och främst så kan det vara bra med en slang och ersätta en trasig slang. Sedan däckavtagare. Pump är det andra enklaste. Och det är de tre grundläggande grejerna man behöver för att byta en punktering. Sedan så kan det gå fortare om man har en kolsyrepatron. Och det kan också underlätta om du har till exempel en pyspunka. Då kan du använda en punkaspray som går väldigt, väldigt fort och som både lagar och som blåser upp däcket. Sen kan det dessutom vara bra att ha ett multiverktyg om det är någonting som behövs korrigeras när du drar fast hjulet igen efter att du har lagat din punktering. Det är de grundläggande grejerna man behöver ha med i ett punkakit under cykelvasan.